Nej, hyfsad hemmadebut på Bern Arena. Ett mål och en assist. Tyckte du det kändes? Otroligt skönt. Vi vann. Det är det enda som betyder något. Mm. Vad hade du fått för direktiv från Axén innan? Gör mål. Mm. Förändrades lite din roll, kan jag tänka mig, där när Astrid går ut så pass tidigt i matchen. Vad... Ja, alltså grejen är att jag och Astrid ska spela tillsammans och kombinera och sådana grejer. Och jag skulle hålla mig lite till höger och han skulle vara lite centralt. Så när han gick ut så fick jag ta hans roll och så kom Mike in istället. Och det funkade lika bra båda, kände jag. Mm. Vart trivs du bäst? Är det centralt på mittfältet eller är det, vill du ligga? Oavsett vart jag spelar så vill jag hålla mig centralt. Jag kan ha något utgångsläge kanske höger, vänster, men jag vill hålla mig centralt så mycket som möjligt. Mm. Du har några lägen till. Det är inte långt bort att du blir tvåmålsskytt. Jag vet inte, men stolpar inte med mig just nu. Jag har för mycket stolp ut. Jag tror två stolpar idag och stolpar mot Häcken. Och... Men det vänder snart, det blir stolp in. Mm. Hur länge har du varit här nu? Några veckor typ, eller? Jag vet inte faktiskt. En, två veckor. Ja, jag tycker det är... Hur är det att vara örebroare? Otroligt bra. Jag är otroligt glad och stolt över det. Mm. Hur känns gänget? Bra fotbollsspelare och väldigt bra personer. Och jag trivs väldigt bra. Grattis till segern. Tack så jättemycket.